Uppgift nummer ett ange i procentform. Så har vi vad där nu då. Så har vi en halv. Det vet vi att det här är 50%. Jag skulle berätta varför en halv. Så om vi förlänger det med 50. Förlänger vi nu 50 så har vi 50 hundradelar. När vi har nämnaren som är 100 så har vi redan 50%. B. 3/4. Samma sak här. Om vi förlänger det med 25. Förlänger vi med 25 där så har vi 75 hundradelar. Så har vi 75%. C. 2/5. Om vi förlänger det med 20. Med 20 så har vi 40 hundradelar. Så har vi 40%. D. 3/10. 3/10. Om vi förlängde med 10 så får vi 30 hundradelar. Så får vi 30%.